Kärlekslivet? Nej, men 5 skulle jag nog säga på kärlekslivet. Det känns väl bra med kärlekslivet. Är du singel eller i ett förhållande? Nej, men jag... Jag har satt mig i den här sitsen igen. Nej, jag är i ett förhållande, ja. Vill du berätta något mer om det? Nej. Ekonomin? Nej, men en 3 skulle jag säga på ekonomin. Nej, men alltså jag är nöjd. Men det lämnar ju mer att önska. Alltså det handlar ju mest om att jag bara är ganska dålig på ekonomi. På att sköta den liksom. Sen spenderar jag inte speciellt mycket, så jag har ju tur. För då försvinner inte så mycket. Men liksom jag skulle behöva lösa det där lite bättre. Så en 3. Hälsan? Var 2. Var det underkänt? 2 är godkänt. 2 är godkänt. Ja, men 2 då. Det har varit ett långt år, tänkte jag säga. Men jag har jobbat väldigt mycket. Och känner mig ganska trött. Men glad liksom. 3. För fan. Karriären? Nej, men karriären skulle jag väl sätta en 4. Jag vågar inte sätta 5 på den. Alltså jag är ju nöjd det är nu. Eller nöjd är jag inte. Men jag är tacksam över att jag har mycket att göra. Men man vill ju framåt. Och uppåt, så att säga. Framtidsplanerna? Nej, men jag ska jobba klart för i år. Och sen så tänkte jag ta lite ledigt. Det tycker jag att jag förtjänar. Och sen, det ligger lite grejer i loopen lite längre fram som jag hoppas blir av. Det gäller att samla kraft nu så man kan liksom pusha igen.